att det är stuttligt. Barnen är ju också vuxen och vuxna är också det som bestämmer säga. De säger att man ska vara hemma. Vi har hört nu att några mer blir sjuk och det är inte akta. Skulle det anse bättre efter. Vi tar skuggateckna! Och det som man ska bruka är, hvis man ska lita då så är det tuscher, eller glitpennar, eller kurs, eller och så ska man teckna något som man trycker väl, klister, och så ska man och papper, och så kan man välja också som man trycker väl. Jag glömde att säga att man också ska bruka en lapp. Det är stuttligt att vissa mynter som det har gjort och så där. Vad har de gjort i Koronakrókinum? Hvis man ikke dør, så kan man be mamma sin eller pappa sin at komme og hjælpe. Men efter noget kan man lide det, som man tog med. Som är dejligt vid skuggan till man kan skuggajour. Välkommen till Koronakrókinum nummer 6. Och glömde jag